Ja, men vad tyckte du själv då? Ja, det är helt skapligt, skapligt. Tjena. Är det bra med dig? Ja, men det var väl bra, eller? Ja, nu ska jag supa. Jaha, det ska vi göra. Jag har faktiskt hittat en grej här. En sexa whisky för 50 spänn. Den kör vi laget runt. Gör du? Ja, då, för fan. Det är fan nice, alltså. Absolut. Ljuva toner av piss och ölslattar. Alltså, förlåt, men jag har fan bråttom. Kan vi... Varför är vi här? Jag har cancer. Vet du, vi skulle kunna göra ett skämt av det här. Jag tänker så här. Vad tror du om det här? Först så blir du bättre, sen blir du sämre, sen dör du och sen på slutet så kommer du återuppstå. Ja, vänta, glöm det här. Jo, men, glöm det här. Nej, det vore sjukt osmakligt. Ja, men, osmakligt. Det är ju världens längsta setup och världens lyckligaste punchline. Det är ju briljant. Ja, men lägg av. Jag vill inte ha något med det här att göra. Menar du allvar, Alex? Men det är väl klart att du menar allvar, va? Ja. Jag kan ju dra runt i en pimpad kundvagn. Och folk kommer ju älska det här. Och sen så kommer du få all den här uppmärksamheten som du vill ha, eller hur? Ja. Jag skämtar inte. Jag har lungcancer. Men alltså, vänta nu. Sluta, bara sluta driva med oss. Du röker inte ens. Alltså, det är en ovanlig variant. Det kliniska namnet kan jag inte ens uttala. Herregud, den går att bota. Det vet de inte. Du måste ta fler provtagningar. Har du berättat för vår familj? Nej, inte än. Varför inte? Jag vet inte vad jag ska berätta för dem. Jag skämt oss många gånger förr och nu så... Men lägg av! Titta mig i ögonen och säg att allt det här är sant. Jag lovar att det är sant. Helvete, Alex. Sluta skämta nu. Om det här är någon jävla metaskämt som ni hittar på för jävla som mig, då kommer jag döda er båda. Det här är väl ingenting man skämtar om, eller? Men du sa ju precis att det vore världens bästa skämt. Vad fan ska jag tro? Alltså, kan ni ta det lite jävla lugnt här, eller? Alex sa precis att han kanske kommer dö. Ja, när fick du reda på det då? Sen du funderade på att beställa in ett glas piss för 50 kronor. Va? Det var ett skämt ändå. Alltså, ni är så jävla stora. Alltså, är det en jävla dagis där? Skämtar du? Var han ledsen, eller? Ja, men vi jobbar ju med skämt hela dagarna. Ja, fan, har du ingen humor, eller? Skärp det, fan. Det är super. Du har... Fattar du jävla mycket du har förlorat ditt jobb nu? Du fattar det, va? Skärpte. Byt bransch om du tar någon humor. Ingen humor. Nej.